För människor i allmänhet, tror du att hög lön eller trivsel är viktigast? Och det är nog trivsel faktiskt. Tror du att det går att hålla nere lönerna genom att öka trivseln? Det tror jag. När man kommer över en viss nivå så definitivt. Därför det handlar om att dels att bli sedd och också få kanske, det beror på vem individen är. Man har ju olika saker som är viktiga för en. Va? Men till exempel att få vara kreativ, att få göra, driva saker och känna att jag får ett visst ansvar att göra det. Och också att man får ett förtroende att göra det. Så definitivt.